tervituseks valvel. Kaunis taagem Eesti pojad, on me koduvärviga, mille alla Eesti pojad ühiselt võiks koonduda. Ühine meil olgu püüe, ühes venna armuga. Koos kui võimsad meie lüüa, Eesti, Eesti ennast. Vaba. Korra määrused, mis meil on ja see karsklusest just, et meil on ju niisugused laagrid varem olnud meist ja me hoiame ühte reeglit. Ja see on see, et me ei joo viina või veini või õlut, midagi, kus on alkoholi 6 vahetus, 6 hommikul kuni 6 õhtul. Kui keegi pärast hiljem õhtul soovib õlut juua või midagi niisugust, siis me teeme niiviisi. Aga mitte päeval. Mahkla või piima või niisugust võite juua nii palju kui tahes. Need joomine ise endast ei ole keelatud. Mest taskig var som inte gått ut när det mer än vad Den har gått lite över 1200 mil. Äldre än du då? Va? Äldre än jag, hörru du. Tack. Jag har faktiskt 50 000. Ja, det kanske är. Jag kommer ihåg allt. Måste. Och göra vad då menar du? Ja, man vill ju klara en gott bit efter musik. Jaha. Ända. Det är soligt då. Vaiva. Katt. Pane tähele, et ma olen vormis ka. Jaa. Näita nüüd, kuidas Terk üles pannakse. Näet alku. Ja, näin. Kommer du blå när man får? Oj, så? Ja. Man får inte tänka sig. Det är livsfarligt. Han är låg, tänk. Det ser ut ganska... Vad fan är roxen då? Släng i ankare! Åh, fan, du vet jag. Ja. Man behöver inte bli blöt. Ma tervitan Mart Kiiverit Pasunaga ja Mart Kikerput. Vem ska jag göra då? Såg vi inte hur jag gjorde då? Det är alla grundläggande man kan göra. Vänta lite. Är du Ja, sportfång är jag. Det är du? Nej, så. Dricker du helst öl eller vin? Öl. Nej. Hej då, jag ska hälsa. Och du kan också ringa från jobbet. Det går bra att fuska på jobbet.
ingenting. Och det är där bak. Där man sträcker den lägen kallas för akterlikssträckan. Högre och tydligare. Akterlikssträckan. Ei, räägi ruotsin keeles, aga selgesti, nii et ma aru saan. Ja. Ja, det är väl inga med. Detta är uppehållningslinan. Klarar man några delar av den? Sen bägge händerna på uppehållningslinan. Fötterna på varsin sida av mastfoten. Stå stabilt. Böj på knäna och rak rygg när man drar upp. Drar man upp en bit. Så låter man vattnet rinna av innan. Det är tungt att dra annars. Men det är mycket. Håller man in hela vägen. Står man så här. Så gäller det att få brädan. Vinkelrätt mot vinden. Och vinden i ryggen. Vad hamnar vi här inne? Och upp en bit. Hoppa. Ganska helt va? Gubben på bredan. Du åker mest på tvären här. Jag vill byta breda. Det är där inte vingligare än de andra brädorna. Det är du som är vinglig. Jag tar fram värmen. Vi slänger i den på en gång. Ja, du är nöjestrafik. Jag är nyttotrafik. Jag har lagt kvar vinden in från styrbord så det är du som väjar då. Ja, det gör jag med. Han är nytt. Du måste flyta på det, vet du. Ja. Varför ska man flytta den här skogen? Jag ska ta den. Är det okej? Ska jag skruva hela vägen? Bra. Den kan ligga här. Det händer väl ingenting. Det kan ju inte. Ja, mycket fiskare vi är ute på havet. Jag är ute och badar bort. Jag lägger mig i den här lilla skyddade viken. Nej, jag ska ha klockan här. Då ska hon stå falla av. Hallå, så här närmare kan inte jag heller. Ta pinnen och ta den lite åt höger. Höger? Ja. Skönt va? Trevligt. Ja. Ja. Det här så kallas minibåt. Fan vad mycket vi åker finnar då. Tjatigt att se sånt.
Klockan är 17.09 och 30. 5, nu. Nu! 17.09 och 40. Nej, gå in på bryggan sen. Ja, just det. Till längden så. Var du som gapade igår? Då har också tagit Öl. Är det sån där präst... Det är sån här mörköl. Vad kallar man det? Prästens... Nu är det Präst... liksom så blev jag arg. Och sen lyfte jag min granne Ola. Ja, det var en riktig knöl förut. Men han hyfsade sig sen. Jag lyfte upp honom i luften och skickade. Du fan bli boxare nu. Ja, inte du dock. Nej, jag blev militär istället. Ja, avreagerar väl. Du kunde göra helt ut för blir av med mina aggressioner här. Och så dimmigt. Vad är det för fel på det? Jag är elknall. Jag är elknall alltså. Oj, oj, oj. Det kommer det vackra vädret. Kommer det en traktor? Inga bumsar. Se on just see, mis ta lappi peal näeb endale. Seda lappi ta ainult näeb ise, ei tohi teistele näidata. Charade. Nu ska du säga. Cirkelreklam. STG. Het, va? Otrohet. Motorcykel. En vurpa. Kolla folket. Windsurfing. Dörrvis windsurfing. Segel. Purja. Ja, I hög och så. Kolla. Gig och olja. Det är ost och revision. Gig. Tro på blicken. Dagen. Oj, så att du ska växa. Oj! Mango. Vinner man ju. Vinner du? Går du på bak eller vad? Posera mera. Vi njuter av grannbastu. Nästa. Data. Kevin. Hjärtasmärta. Syda. Längtar efter. Armastis. Rally armastis. Skriv kärleksbrev. Sina. Sina. Harstad. Ja. Motorrättas. Nej. Kunde det? Någonting att säga. Dike. Bra. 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 Ah, coconuts. Antik. Voi Arstidon ja. Coconut antik som Arstidon ja päin. Smygsel, va? 106. Men du... Man får inte göra det. Men du smyg. Får inte prata. Du ni struntar i det. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance on the floor in the round. She said, I am the one who would dance on the floor in the round. She told me her name was Billie Jean, and she caused a scene. Then heavy hair turned with the ice dream of being the one who would dance on the floor and around.
gick så här till slut liksom. Vadå? Så att du tittar på... Kaunistakin niistä pojat. Kaunistakin niistä pojat, kolme kodunärviga, mille alla Eesti pojad ühiselt võiks koonduda. Ühine neil olgu pie ühes venna armuga. Kosku võimsalt meie hüüe, Eesti, Eesti elas sa. Räägi, mis sa teed parem siin köögis? Ma keedan kartuleid. Kartuleid tuleb keeta 20 minutit. Kui kaua sa... on see, et tavaliselt vesi ei lähe soojaks küllalt kiiresti. Sellepärast tänane lunch läheb, ütleme, pool tundi hiljaks. Senap. Minu. Esimene. 15-4. Ei, 15-5. Jättebra igen. Nej, nu där. Jävlar! Tanken var god, jag tror jag tänkte. Står det 8-11? 11. 8-11. Bra! Ut! Yes. Väikset käed ja väiksed jalad ka, siin näete üht uusinat pesupesijat. Ta peseb virgasti, ta peseb virgasti. Siin on väiksed käed ja väiksed jalad ka, siin näete üht uusinat pesupesijat. Ta loputab nii virgasti, ta loputab nii virgasti. Siin on väiksed käed ja väiksed jalad ka, siin näete üht uusinat pesupesijat. Võib-olla te olete telekas näinud seda Rita Jesus Spring. See tähendab, et ajad. Voi terve? Suuline toom. Õhtul. Är det 5 minuter limit här? 5 minuter? Vilken ansikte. En gubbe. Är det en sol där uppe? Fästning. Brons. Ja! Bra! Ja, det vet. Hej. Ja! Bananer. Trasan. Trasan och bananer. Vad heter den? Ja! Ja, vad är det här? Solopgång. Solnedgång. Morgongymnastik. Ja! Ni vinner! Mega gammal! Bra! Etiopien, Sydafrika, Kenya, Sydamerika, Angola, Sydafrika. De har fotboll. Är det tungt? Stoppland. Hojtis. Metsagodon. Ja! Segling.
Vindsurfing. Vågor. Vind. Jesus på korset. Vind. Västlig vind. Vinden slutar blåsa på eftermiddagen. Ja, det man önskar, god. Ühiselt võiks koonduda, ühine meil olgu hüüe, ühes venna armuga. Kostku võimalt meie hüüe, Eesti, Eesti elasa. Vaba. Jaha. Meil on kaks tööjuhtidena. Tanel. Jah. Pane ennast sinna. Istuma või seisma. Palju lõunat siis loodetavasti juhul, kui Raivo Taak seda lubab, siis teeme matka. Ja pärast teeme beach parki. Kus see beach parki saab toimuma, seda me veel ei tea. Ska vi åka den? Ja. Det var Pekka en planka med sig. Bra. Ta Pekka hand om det är så bra. Ja, vi ska bara dra upp flaggan som ska greja det. Niedersachsen. Jag såg den. Jag sain filmi tuli näidata järgmisega valmis. Kas ma olin nagu? Kurat. 5 minuter till igen. Gissa välja. Jag är så glad att solen skiner. Hakkab ühes vanas külas, mille nimi on Esk. Suga här. Han har ju alltid gått på...
skämmas på eller vadå? De åker till en egen buss. Alltså var det blött nu? Kom ut eller? Ja, du är på gång. Kommer in vatten där. Så. Här kommer Thomas Eriksson ner för stranden och på sig en kort skynke. Nytt mode för 83. Där han har runt halsen. Vet i fan vad det är. Med den. Jag har faktiskt en annan intäkt. Det är helt annan. Mia, ska du ut eller? Där var det väl så att båda lagen... Nej, Isen var fel. Nej, inte ut på djupt vatten. Jag gissar 40, det brukar vara det laget som gör den här grejen. De fattar redan i...
Uhr 25. Mike Hollis and your company playing your love songs, lovers. Now then, let's turn to what I consider to be one of the queens of soul music. Her name is Shirley Brown. She's made some beautiful, shall we say, soul ballads like Woman to Woman. And here's a song called Blessed is the Woman with a Man Like Mine. As I lie here, thinking of you, I realize that nothing is new. Lying in my bed, thinking of you, I realize nothing is new. You say you love me, but want success. I say you're lying, nothing has changed. This is a sign of the times, peace of more to come. Sign of the times, time to be alone. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. We're strong in bed, you're weak in love. You give me nothing more than a shove. I walk alone now, thinking of you. I realize now nothing is new. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. When there's nothing but a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried silent tears full of pride in a world made of steel, made of stone, where I hear the music, close my eyes, feel the rhythm, wrap around, take a hold of my heart. What a feeling.
laulame ka midagi. Kaunistage meeste kojad. Kaunistage